Välkomna till ännu ett avsnitt av Eat Good och Die Trying. Idag ska vi laga en panerad och friterad kycklingborgare och fiskborgare, men vi börjar med kycklingen. Vi börjar med majonnäsen, separera äggen, spara vitorna åt sidan, ha i salt och peppar, lite kallt vatten och senap. När allting är i börjar vi vispa. Börja med lite olja, sakta och häll lite i taget under vispning. Anledningen till att vi har senap och vatten i början är för att det hjälper att binda, så det är mindre chans att majon spricker. Har ni elvisp, använd elvisp. Vi smakar av i slutet med lite tryffelolja, citron och i behov ha i mer salt och peppar. När majon är färdig ställer du den sedan i kylen. Nu ska vi förbereda till paneringen. Då behöver vi mjöl, ägg och ströbröd. Vi kommer använda oss av panko idag för att jag tycker att panko ger en väldigt mycket mer frasigare yta än vad vanligt ströbröd gör. Här kan du också använda din äggvita som du sparade innan när du gjorde majonnäsen. Vispa ordentligt så att äggulan och äggvitan går ihop. Salta och peppra kycklingen ordentligt och ha i lite salt i mjölet. Anledningen till att vi kör salt i mjölet är för att vi ska få igenom saltsmaken genom paneringen också. Vi kommer idag att dubbelpanera. Det innebär att man kör mjöl, ägg, ströbröd. Alltså ägg och ströbröd 2 gånger för att få en tjockare hinna. Därför när man använder sig av dubbelpanering är det viktigt att använda sig av panko för att det är mycket luftigare än vanligt ströbröd. När paneringen är färdig lägger du kycklingen på en tallrik och lägger den åt sidan medan vi förbereder det andra. Vi kommer till vår borgare att använda silverlök, jalapenos, tomat och saltgurka. Jalapenosen kommer mest vara där för att tillsätta lite sälta och hetta i rätten. Vi kommer köra silverlöken i tunna skivor bara, samma sak med tomaten och samma sak med saltgurkan. Har ni en termometer hemma, försök att hålla oljan på ungefär 160 grader så att paneringen hinner få en fin yta och kycklingen tillagas långsamt. Vi vill även försöka få upp kycklingen till ungefär 72 grader innertemperatur. Det är okej om det blir högre. Det är också en av anledningarna till varför vi använder kycklinglårfilé och inte bröstfiléer. Det är för att lårfiléerna klarar högre värme och blir inte torra och sega som brösten blir ifall de blir för mycket tillagade. Under tiden kycklingen friteras så värmer vi en panna med olja och salt och börjar rosta våra bröd. Efter ungefär 2,5 minut vänder vi kycklingen och sen efter 2,5 minut till då tar vi upp den. Här när ni har tagit upp kycklingen så vill ni direkt lägga på en ostskiva av cheddar. Vi använder oss utav American cheddar för att osten ska hinna smälta. När brödet är färdigrostigt bre på ordentligt med tryffelmajo, snåla inte. Det ska gå igenom alla de här starka smakerna vi använder oss utav. Så riktigt med tryffelmajo, tomat, lök, gurka och jalapenos, kyckling och sen brödet.
Ta lite snygga bilder, dela er burgare och ät. Då hoppar vi direkt till fiskburgare då. Vi kommer idag att använda oss av hälleflundra. Den fisken har ett mycket fastare kött och passar därför bättre till burgare än annan fisk tycker jag. Vi börjar med att förbereda grönsakerna denna gången. Gör lite schyssta kuber av gurkan, lägg dem på tallriken, skala sedan rödlöken och hacka den fint. Har ni gjort som jag här och köpt fisk med skinn så vill vi ta bort det. Skulle vi panera och fritera detta skulle det bli slimigt och segt. Det är inte så nice. Denna portionen fisk väger ungefär 180 gram. Vi kommer göra 2 stycken burgare utav denna. Dela den därför i mitten, panera, fritera. Glöm inte salt och peppar innan panering och samt till denna fisk kommer även att dubbelpanera. Mjöl, ägg, ströbröd, ägg, ströbröd. Jag är egentligen inget fan av sallad till burgare. Men till fiskburgare så blir det speciellt. Det blir som en nice, ljummen sommarsallad liksom. Med alla de här goda tillbehören till. Därför kommer jag också använda oss av romansallad för att den har en naturlig beska. Den här beskan passar väldigt bra till de smakerna vi har i vår fiskburgare. Vi kommer inte använda oss av majo till denna. Vi kommer istället göra en rökt crème fraîche. Jag har ju turen, eller lyxen, att ha en rökpistol hemma. Har man inte det kan man köpa liquid smoke och droppa i försiktigt. Var lite sparsam när ni använder den. Den har en väldigt konstig eftersmak. Jag smakar upp crème fraîchen med salt och peppar, plastar skålen och gör ett litet kors i plasten. Där sedan kan trycka in slangen. Träet jag använder är Old Barrel, vilket är en tunna som används för att göra till exempel whisky och rom. Där sitter väldigt mycket mörka smaker kvar i träet så vi vill inte ha för mycket för att den blir väldigt tung väldigt snabbt. Lite spån ger en väldigt kraftig röksmak. Har ni rökpistol hemma, glöm inte att sätta igång fläkten. Doften sätter sig överallt och varar i flera dagar annars. Här ser ni hur jag doppar en liten bit panering för att se att oljan fortfarande är varm. Vi vill fortfarande ha den på ungefär 160 grader. Dock går det ju mycket snabbare att panera fisken för den ska bara upp i 55 och den är mycket tunnare. Vanligtvis när jag bakar fisk eller så hemma så har jag den på ungefär 42-45 grader för att få en mjöllig och mjuk fisk. Hälleflundra kräver lite mer, den är lite tuffare och därför måste den också mer upp i värme. Ungefär 1,5 minut på varje sida om ni vänder fisken. Under tiden den friteras, värm upp en panna med salt i botten, rosta brödet. När ni tar upp fisken kan ni salta lite uppe på paneringen. Använd finsalt, flingsalt fastnar inte så bra. Här kommer vi bre på rikligt med den rökta crème fraîchen för att få fram den rökta smaken så mycket som möjligt utan att det tar över ändå. Här ser ni hur jag delar den. Det är tillräckligt till 2 burgare. Det blir väldigt mycket.
med den biten till 1. Bygg sedan burgaren. Bygg det lösa i botten så det fastnar i crème fraîchen så den trillar ut. Avsluta med salladen. Sedan kör vi fisken och där kommer jag även toppa massa picklad rödlök. Den här härliga sötman och syran som finns i picklad rödlök gifter sig väldigt bra med beskan och syran och det tunga rökiga i crème fraîchen. Det bryter även det feta från paneringen. Ett väldigt, väldigt bra tillbehör till friterat. Ja, där har vi den, vår fiskburgare. Ta sedan lite snygga bilder, flasha på Instagram och käka. Glöm inte att trycka på like och subscribe till kanalen. Vi ses nästa vecka. Tack för att ni tittade på Eat Good or Die Trying.